men vad ska man kalla det då? De ser ut så här och jag tycker att de är balla som helst. Det är tyvärr ingen typ som håller med mig. Jag köpte de här i Sypen förra sommaren. Det är så här ett typ landställe i Sypen som vi åker till och sådär. Så då köpte jag de här i samma butik som jag köpte de blåsa i den innan. Och de här kostade väl, ja det strunt samma, men de kostade 250-300 kronor, så det var ganska billigt. Och då är det så här leopard, rött leopard mönstrade.